Här står jag i Miami och jag har precis föreläst på Bergs föreläsning som ni kommer få se nu i den här filmen som kommer. Och det är 4 modeller som är specifika för Mindclub, som är det mentala gymmet. Och det är de mänskliga behoven vi har som människor, och Mindclubs vision är att träna alla. Sen har vi våra viktigaste hormoner, 4 stycken, som ni kommer få höra. Sen har vi kopplingen mellan hjärna och hjärta och hur det liksom skapar våra valda sanningar. Och det fjärde är en stressgraf som inte syns så bra, men det är att när du åker upp i stress så behöver du tid för att återhämta dig. Det är det handlar om. Så lyssna här på filmen och ni kommer få se ett litet sms som jag fick efter föreläsningen av Malin som var projektledare för den här dagen. Så läs det och njut av filmen och så får ni en helhetsbild av vad Mindclub står för. Så pass nedtryckt av att du ska prestera eller du har tändångest, så kommer du bara aktivera en viss 10% för din hjärna. Hjärnan går att träna. Så det är ju det, den idén jag vaknade med för 1,5 år sedan. Det här, kan man inte skapa en plats dit vi kan gå och träna hjärnan? Mindclub. Och Mindclub idag, det är en 2-dagars kurs för individer. Det är företagsworkshops just nu. Och sen kör jag workshops på skolor. Jag tycker att skolan, det ska börja i tid. Hade jag haft de här verktygen jag har nu när jag var 17-18, oh my god. För att det ska vara extra tydligt, idag här inne, de närmsta 3 timmarna, så finns det inga rätt eller fel. Precis som Per pratade om det här med idéer och beteenden, att utmana era idéer. Det var jättebra, jätteklokt, och det är det Mindclub handlar om. Varje tillfälle när ni träffar någon annan här inne är en möjlighet att växa. Och utgå från där just du befinner dig. Tänk inte på vad alla andra befinner sig eller hur du ska passa in i, eller hur gör du rätt nu. Jag gör det här rätt ofta. Jag får ofta frågan, Daniel. Jag är rätt nu. Lär du dig någonting nu? De här modellerna jag kommer visa idag, det är inte absoluta sanningar, men om modellen skapar en insikt hos dig, då är den ju bra för dig. Så, nu ska vi börja med första verktyget. Det här är en modell som ni ska få diskutera. Det här är en triangel, en pyramid. När ni känner er trygga, då är nästa steg för att ni vill ut och utforska. Ni vill se vad som händer här borta. Ni vill börja se liksom, utanför min trygghet, vad finns här borta? Vad kan jag lära mig här? Vad finns det för avdelningar här borta? Vad finns det för nya personer jag kan lära mig nya saker av? När ni har utforskat tillräckligt mycket börjar ni bygga er identitet. För då vet ni mer, vad är jag bra på? Vem är jag? Vad kan jag bidra med? Lite så här, hitta sin roll, hitta sin identitet. Det är ett väldigt stort behov vi har, vi människor. När vi vet vem vi är, då kan vi bygga relationer. Vi människor, vi mår väldigt bra av relationer. Och det är i relationer, när jag vet vem jag är, som jag kan börja bygga relationer och se, men vad kan vi tillsammans skapa? Jag är bra på att analysera saker, du är bra på att komma på nya saker som jag kan analysera. När vi har tillräckligt många relationer, då växer vi som människor. Jag brukar kalla det för personlig utveckling. Vi växer som individer, men också som team. Vi växer i relationen till andra människor. Vi människor, vi mår jättebra av att känna att vi är med och bidrar till något större. Sen är det så här, det här är 6 steg. Och vissa av dem, alltså vissa kanske bara är här hela sitt liv.
Och det är inte så att det här är det bästa steget, utan alla de här stegen är viktiga. Det är så här lätt att bara, jag ska upp till toppen. Men om du inte har gjort jobbet så kommer toppen, alltså kommer du inte bygga grunden, så kommer du ändå hamna i någon typ, i ett sammanhang där du i relationer där du egentligen inte vill vara. 2 och 2. Och diskutera vart befinner vi oss i Sverige utifrån det här. Vart är vi starkast och hur ser samhället ut? Varsågod. Men det känns ju också det här liksom, med identitet idag, att mycket av den identitet som de yngre bygger upp idag är ganska mycket ute också. Man kanske inte fokar lika mycket på liksom identitet som är vem är jag, vad vill jag göra, utan det är mer så här, hur ska andra se mig och liksom identitet ur det perspektivet. Så man bygger mer, som vi var inne på tidigare, man bygger identitet utifrån vad man tror att andra vill, en yta. En falsk identitet. En falsk identitet som egentligen inte ens bygger på en äkta trygghet. Nej. Ni hör ju själv hur mycket, om man inte ens är här nere och kan vara ärlig här, hur mycket man går miste om man tänker att det här är som det bygger på varandra. Principen fungerar så att ni gör övningen, sen diskuterar vi. Alltså vad är det som händer i er hjärna så här. Nu har vi liksom hoppat vidare. Så det vi ska göra är att vi ska hålla ni måste känna in själva om ni klarar det här eller inte. Jag tar inget ansvar för alltså, eventuella tråkigheter. Då var vi också lite oroliga. Ni ska också hålla andan. Ja. Halleluja, nej. Och så ska vi, vad heter det? Vi ska luta oss bakåt. Ja. Så ska vi sätta oss i luften. Sätta oss. Med Simon, du har sagt att det är lite snabbare. Och så på 3 så ska vi sätta upp höger fot samtidigt allihopa. Och så ska vi räkna till 3 och min dotter står ju där. Simon 3. Bra. Och sen ska vi ta vänster fot. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bra. Varsågoda. Så här är det. Det finns massa olika saker man kan få ut av den här övningen. Men framförallt 2 saker. Det första, det var att ni skulle skratta. Det jag hoppas att ni gjorde. Och det andra, det är att ni skulle få upp pulsen lite och få upp blodet i huvudet. Och känna lite träning. För det är det som skapar och triggar hormonet endorfin i kroppen. Så förhoppningsvis så har vi pushat upp ert endorfin lite grann. Okej? Nu är nästa övning. Ni har ju säkert saker ni vill ha mer av i livet. Så har ni alla tråkiga saker som ni måste göra, alla to-do-list och allt som väntar på er. Om jag fick välja fritt, vad skulle jag vilja göra mer av? Skulle jag vilja yoga mer? Skulle jag vilja spendera mer tid med min familj? Skulle jag vilja bli bättre på matematik? Skulle jag vilja sluta snosa? Sluta hänga i mobilen? Alltså, go crazy. Och varför skulle du göra det? Spendera fritid på laptop och Mac och iPhone och whatever. Och vara mindre stress och mer närvarande i nuet. En applåd! Det är ju nu, alltså det här är nästan taskigt, men nu har ju vi alla hört här att du ska meditera. Så när du kommer gå runt på berg sen, så kommer alla bara, hur går det egentligen med meditationen? För roliga, Ellen, vet du vad hon sa till mig för 5 minuter sedan? Att du tar tid att meditera, 10 minuter. Tror vi att hon kan hitta de 10 minuterna? Och det som händer nu i Ellens hjärna, det är att hon programmerar en vana som, om hon mediterar nu, kommer ge henne belöning. Och i och med att hon förstår att hon mår bra av att meditera, så kommer hon utsöndra ett hormon som heter dopamin. Dopamin är vårt belöningshormon.
Och som sagt, det är väldigt kraftfullt med dopamin, för det är en otrolig motivation framåt när vi får dopaminkickar. Det luriga är här, som jag sa, med det samhället vi lever i, och du sa det själv med telefonen och så är ju vår telefon till exempel en extrem dopaminlangare. Alltså vi får dopamin så fort vi känner oss lite uttråkade eller att nu står jag här och väntar på bussen. Bara upp med vår dopaminlangare så bara likes. Nu vill jag att ni blundar. Båda två. Blunda, ta ett andetag in genom näsan. Och ut genom näsan. Och så bara känner ni hur det känns i kroppen just nu. Det ni kommer få göra när ni öppnar ögonen, det är att ni kommer turas om att ge varandra små, enkla komplimanger. Varsågoda. Hur var det där? Hur var det att ge och hur var det att få? Vad sa du? Vad sa du? Ni hann inte? Nej, det var bara jag som fick massa jävla komplimanger. Okej. Du som sitter mitt emot, ge honom 2 komplimanger här. Det är inte så vanligt att folk är uppe och lyssna. Utan att lägga en massa värderingar utan verkligen tar in precis allting och det är ingen roll vad hon har på sig. Så det är så helt otroligt. Det var sjukt starkt. För vet du vad du precis gjorde? Det var att du dunkade hennes serotoninnivå i taket. Vad har jag sett? Serotonin, det är ett hormon i hjärnan som vi människor har när vi skapar en relation med varandra. Och vad heter du? Kan du bara... Oj. Berör dig. Oxytocin, det är kärlekshormonet. Det är både psykisk och fysisk närhet. Och som ni kanske upplevde, hur var det? Vad upplevde ni förresten? Var det konstigt att titta någon i ögonen? Mysigt? Mycket fnitter tyckte jag. Någon räckte upp handen. Simon, vad tyckte du? Vad tyckte du förbi ögonen? Nej, men alltså när man kollar på någon sådär så finns det så mycket historia bakom. Så jag var typ intresserad att veta mer bakom den människan. Wow! Alltså, det är fantastiskt. På tal om det här med me och we. Serotonin, enkelt. Ha en hög serotoninnivå, ge och ta komplimanger. Det är faktiskt er skyldighet att bli bättre på att ta komplimanger. För att den som ger, alltså att det ska kännas värt det. Som Simon. Men också att ni själva, vi pratar om den inre kritiken. Eller hur? Man går och slår på sig själv. Jag är inte tillräckligt bra, jag kan göra bättre eller vad dålig jag är. Så nördig som jag är sedan jag startade Mindclub så har jag på något sätt försökt analysera ihop de här 2 modellerna. Så där har ni mänskliga behovspyramiden och där har ni hormonerna. Men hur hänger det ihop? Serotonin och oxytocin, de är ju mer kopplade till weet. Eller hur? Komplimanger, titta varandra i ögonen, det är mera weet. Så du kan alltså utsöndra eller få endorfin och dopamin mer på miet, men det är väldigt kortsiktigt. Hur länge kan du leva på din senaste träning? Hur länge kan du leva på dina 25 senaste likes? Det är hela tiden vi behöver jaga dopamin och endorfin. Det är någonting som är kortsiktigt. Medan serotonin och oxytocin, det innebär att när jag har relationer med er, eller när jag vet att Malin kommer ha den här dagen, vi har en relation, jag känner genuin stolthet och lycka för att Malin får hålla den här dagen och jag vet att det betyder mycket för henne. Då mår jag bra. Jag behöver inte göra någonting. Jag tänker, bara pepprar
hjärnbarken. Ungefär 2 miljoner intryck i sekunden. 2 miljoner intryck i sekunden. Det är helt omöjligt för er att vara medveten om allt som sker. Utan mycket sker för att ni måste filtrera utifrån de här 3 sinnena. Det är det yttre. Här har vi hjärnstammen. Och hjärnstammen, den är, om ni tänker, nu slicear vi mig här också. Liksom, jag rör höger ben, vänster ben. Det går signaler upp genom hjärnstammen, upp i hjärnan. Vi brukar prata om magkänslan, gå mjuk genom hjärnstammen, hjärtat, lite hjärtat ungefär. Så här kommer det inre signaler. Och i de inre signalerna så brukar vi prata om vårt syfte, våra drömmar, där vi får glädje. Brukar komma inifrån, upp. Så det är det inre och det yttre. Här i mitten finns det något som heter limbiska systemet. Limbiska systemet. Och det är där vi tar våra beslut. Och det är där vi har våra känslor i hjärnan. Vi tar väldigt mycket beslut baserat på känslor. Och det som är så fantastiskt intressant här, om vi ser det här som någon slags mittpunkt som bara bombas av massa signaler, så kallar man den för förhandlaren. Och i förhandlaren så har vi våra värderingar och valda sanningar. Till exempel, en vald sanning kan vara att jag har 2 barn och alla i min omgivning ska ha barn. Som jag sa, det var en vald sanning för att jag tittar på samhället och jag har valt att förhandla den valda sanningen. Dels med mig själv men också med omgivningen. Och det är lite det som den här bilden symboliserar. Den här kampen mellan hjärtat, vad ni drömmer om, vad ni vill liksom. Den heter en glädje, er lust, er magkänsla, er passion, vision, drömmar. Mot hjärnan, som är lite mer logisk, rationell, måsten, ska göras på ett visst sätt. Och mycket vad borde jag göra, vad ska jag göra? Känner ni igen någonting i den här dragkampen? Man borde gå på universitet. Eller man borde resa. Vad vill jag egentligen? Jag vill rida. Och det är så jäkla fantastiskt intressant tycker jag när jag såg den här modellen. Att beroende på vart vi har vårt fokus, vart lägger ni ert fokus, så kommer era valda sanningar bli därefter. Men vi behöver också lyssna på kroppen. Och det är som sagt, om ni vilar 2 dagar, ja, då åker ni ner till 45%. Ni åker inte ner till 0. Så när ni börjar en tung period så börjar ni på 45%. Men ni har ganska lite resurser innan det börjar bli allvarligt igen. Vad kan ni ta med er? Vad kan ni göra annorlunda? Har ni själva upplevt det här? Kan ni bli bättre på att fundera på vilka valda sanningar gör att ni stressar kanske lite onödigt mycket, som gör att ni kanske åker lite högt upp här i den här modellen? Så diskutera 2 och 2 som ni sitter. Och utgå mest från den här modellen. Så, några hållbara tips när det kommer till stress. När ni ska prioritera, försök ta den största uppgiften först. För ni har mest energi på morgonen. Och det blir lätt att man skjuter upp den största uppgiften. Och sen när man ska göra den största uppgiften så har man inte energi att göra den största uppgiften. Så i den mån det går, fokusera på den största uppgiften först. Det var en väldigt unik upplevelse. Det kändes mycket mer interaktivt än andra föreläsningar. Och det kändes som en dialog, som ett samtal. Fastän det var ett föreläsningsformat så blev det mer som ett samtal. Främst lärde jag mig saker om mig själv, liksom, hur man blickar inåt och använder det man redan har i sig för att föra fram sitt budskap och för att, helt enkelt för att kunna möta andra människor på ett mer ärligt sätt.
Jag sa ju det i början där, att syftet med dagen det var att ni skulle få inspiration och kunskap att bli en mer hållbar individ och få testa övningar på hur ni kunde påverka ert mindset och hur vi kunde skapa en vi-känsla. Grymt. Tack.